Ser du sommarskuggan eller? Nej. Hur går det för dig då? Får du någon napp? Nej. Eller? Vänta! Alltså, det där kallar jag att få napp. Ja. Ja, men hallå hörni! Ja, hej! Ja, här sitter vi och fiskar. Var är ni någonstans? Det var mysigt. Härligt Abbe och Terje. Och sen har vi ju lyxen också att ha med oss Ludvig på länk. Hallå Ludvig! Hej! Hur är läget? Det är bra. Ja, var är du någonstans Ludvig? Jag är i Kälvesta som ligger i Vällingby, som ligger utanför Stockholm. Mm. Men du är ju med i Sommarlovs kompisklubb. Ja, det är jag. Ah, snyggt. Vad har du gjort det av? Pärlor. Fint ju. Vad är en bra kompis enligt dig då? En tröstar någon ifall den är, vad heter det, ledsen. Den, vad heter det, bjuder in alla. Och ifall man leker. Och den pratar med någon ifall den är ensam. Mm, det är superbra tankar. Vad klok du är, Ludvig. Mm. Bra. Ja, tack. Men har du gjort något annat trevligt nu under sommaren? Ja, har jag. Gått på fotbollsläger och seglingsläger. Wow, coolt. Men vi råkar ju faktiskt veta att du har varit på ett annat riktigt coolt ställe. Kan du inte berätta lite om det också? Jo, jag har varit på en vulkan som heter Etna som ligger i Italien. Mm. Hur var det? Och där hittade jag några, vad heter det, vulkansten. Ah, häftigt. Mm. Men var det läskigt att vara där, tycker du? Alltså ja, det var väldigt högt upp. Men vad heter det? Det var typ det som var läskigt. Mm. Ja, jag förstår. Var det varmt? Ja, det var väldigt varmt. Man skulle ju akta sig för att gå för nära kratern. För där var det väldigt varmt. Mm. Då kunde man ramla ner? Ja, man kunde ramla ner. Det var ganska brant. Mm. Mm. Ja, lite läskigt ju. Men häftig grej att ha gjort det där. Men tusen tack för att vi har fått prata med dig idag. Ja. Du får ha en god sommar här nu då. Ja, detsamma. Ha det så bra. Hej då! Ja. Nu tycker jag vi kollar in dagens filmer. Vi börjar med Fåret Sean. Sen blir det Jekko och Jesse vet bäst. Och vi avslutar med Vilse Jos. Nej men nu fick jag en napp här. Det är en riktig baddare. Okej, är ni med? Nej men, vad är det här? Alltså en klädkrok på kroken. Ja, nej jag vet inte riktigt alltså. Ska vi inte ta och kolla på film istället? Ja, det tycker jag. Här är Fåret Sean. Hejsan, du har kommit till David Sundin. Jag kan tyvärr inte svara just nu, men om det här är Angelica Prick som ringer igen, då får du sluta upp med det. Jag kommer prata med din chef. Smäcker däckpek. Alltså, prata med chefen känns ju lite taj. Men hörni, jag måste göra någonting åt det här nu. Det är ingen skuggmisstänkt som svarar när jag ringer. Första skuggägare Angelica Prick får ni inte stopp på i första taget. Hör ni det? Va? Va? Jag vet att du kollar, David Sundin. Angelica! Jag har något till dig. Vadå? Ja, en ny skuggledtråd. Ah. Mm, ja, jag fick den i fredags när The Mama var här på besök. Kolla. Är ni med? Då kör vi nu! Okay, ja, det är bra. Men vi fick en skugglig tråd i alla fall.
här. Mm. Ja, men det är du. Smäck, det var ju du ju. På service, då borde ju du veta vad det var. Ja, man kan tro det. Men jag var tvungen att kolla upp det faktiskt, för jag hade glömt. Det var från avsnitt nummer 7. Och ja, jag vet ju vad som gömmer sig här bakom, men jag tänkte låta er få gissa. Så, tror ni att det kan vara en majsorm? Ett par kokosnötter? Eller kanske en dator som är skuggletråden. Lurigt. Ja, men alltså, om det vore en orm där, då kanske inte du skulle vara så lugn. Eller så ser du den inte. Men om det var en dator där, ja, det känns ganska naturligt, va? Men det här är ju för knasigt för att vara sant. Så jag tror på kokosnötter. Ja, det är ditt slutgiltiga svar alltså. Ja, tack. Vad är det? Bra det. Då ska vi se. Du har bestämt dig, ni har bestämt er. Och tar vi på 3, 2, 1. Kolla! Det var kokosnöden. Snyggt, Angelica. Ja. Och alla ni där hemma som har visat rätt. Okej, vi lägger den i skuggplanket. Kokosnötter, okej. Ja, hur kan vi koppla kokosnötter till de skuggmisstänkta? Och vad kan det betyda? Alltså, jag vet ju en som jobbar med mat. Och som jobbar på barnkanalen. Dante. Exakt. Ja, sådär. Ser inte så bra ut för Dante just nu. Nej, tänk om det är han som är sommarskugga. Men alltså, det borde ju gå kopplat till fler än Dante faktiskt. Jag tänker... Ja, du sa ju någonting förut, ska se. Men Daidalos kanske då? Ja, alltså kokosnötter är ju väldigt hårda och... Daidalos verkar ju vara en otroligt hård person. Alltså han stängde ju in dig i en bur. Ja, han är stenhård men snäll liksom. Ja, så men lite som en kokosnöt. Ja. Hård men lite mjuk inuti. Smart. Ja. Ska vi sätta en på honom? Ja, det gör vi. Ja, gör det. Kanske lite långsökt. Ja, vi får se. Ja, men Drakule känns inte som en vampyrgrej riktigt att äta kokosnötter. Ja. Men apropå något helt annat. Alltså visste du att pingviner gör glas? Nej, det kan du väl inte göra? Jo, nej men, alltså, Jekko och Jesse tror det. Ja, okay. Men kolla här. Ja, men det är ju sand man gör glas av. Alltså, jag tyckte den där pingvin-teorin var lite väl knasig. Ja. Alltså, liksom pingviner som... Post? Alltså, det är så spännande. Ja, verkligen. Jag älskar post. Jag ska se, vad kan det vara? Åh, vad fina. Den här är från Kit, 6 år. Kolla här. Så fin ju. Ja, här är en annan, en riktigt stor faktiskt. Ja, det är både sommarskuggan och stackars Alex som blir skuggslämman. Och där är du, Angelica. Och här är ju jag. Ja, fin. Vi ska se här vem den kan vara ifrån. Ja, hej sommarlov. Jag vet att... Dilan är sommarskuggan. Ah. Från Pella, 5 år i Farsta. Spännande. Bra där, Pella. Tack. Här är en teckning också. Till sommarlov från Sigrid, 7 år. Ja, vilken fin. Och liksom klistrat på sommarskuggan här. Mycket snyggt. Ja. Tack så mycket, Sigrid. Här är en bild på lite samma tema faktiskt. Med skuggan och kullen och slem. Och det står, hej sommarlov. Jag heter Agnes och är 8 år. Jag tror att David eller Dante är sommarskuggan. Spännande. Den här är från Maja, 5 år. Och här ser man ju att det är en riktig grym sommardag. Att sommarskuggan går runt där och... Softa kanske. Tack så mycket. Ja, och här har vi ju en riktig karta över sommarlovsplatsen nästan från Alice, 7 år. Och där ser man, ska vi se, sommarskuggan, vinterskuggan. Oj, det är ju jag där som blir skuggslämmad. Här har vi Alex, Angelica, Doris, ja, henne massa grejer. Superfint. Tack. Så fint. Och kolla här då. Bam, bam, bam. Hej sommarlov. Jag tror att Daidalos är sommarskuggan. Från Nina, 6 år. Kolla här, vad snyggt då. Liksom tejpat på den där.
Jättefin. Tack så mycket. Mm. Ja, och här har vi en riktig porträttbild på Sommarskuggan. Mm. Med lysande gula ögon från Thea och Leonie. Mm. Och här är ju från Ivar, 5 år. Jag tror att Hasse Andersson är Sommarskuggan. Mm. Det är min största idol. Det hoppas jag inte. Men väldigt snygg här Ivar. Tack. Ja. Och här är en bild som gör att man blir riktigt sötsugen faktiskt. Ja, det är någon som tror att Dante kanske är Sommarskuggan. Mm. Från familjen Hugander. Mm, ja, Sommarskuggan har ju busat och skuggslämmat oss rätt rejält den här veckan. Mm. Ni kollar. Nej, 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 nu är den igång igen. Vad ni än gör, stå still! Sommarskuggan! Nej, inte gästen, inte Johan! Det där är Johan! Åh, oh, nej! Det är vår gäst! Nej, nej, nej! Nej, nej! Åh, nej! Vad är det där? Åh! Oh! Åh, nej! Skuggslem! Nu har jag äntligen fått mitt kompisband. Full gas innan de ser mig. Nej, men vad är det här för något? Sommarskuggan! Läkepäck. Här har vi en tillteckning som är ifrån Ellen, 9 år. Jag tycker det var väldigt häftigt här, för det är liksom skuggskrift. Snyggt, Ellen. Tack så mycket. Ja. Och Angelica, kolla inte den här bamsingen. Mm. Den är så stor. Mm. Har en riktigt stor skugga från Elvira. Ska vi lyfta? Ja, det är... Wow! Daedalus. Mm. Ja. Men ska vi kolla på film nu? Ja. Det blir Vilse i Oz. Ja, nu när alla är samlade kommer de kanske kunna stoppa Langvidere. Mm. Vi får se. Mm. Angelica, vad håller du på med? Jag ska ut på en liten resa. Jaha, vad då för resa? Ja, alltså när jag inte får tag i någon av de skuggmisstänkta eller de svarar inte när jag ringer, så är det bättre att jag tar hit dem istället. Men, var är min klipin? Jag såg den vid postlådorna innan faktiskt. Bra. Häng med här. Amen, titta! Kolla! Här är den. Varsågod. Snyggt. Smäck, tack. Men hur länge kommer du vara borta, tror du? Ja, men, så länge det behövs. Men så fort jag har en skuggmisstänkt så kommer jag tillbaka. Ja, hoppas det går fort i alla fall. Jag hoppas jag med. Du får vara rädd om dig. Det är bra att du har cykelhjälm. Ja, det är viktigt. Men jag kommer sakna dig. Ja, vi kommer sakna dig jättemycket. Ja, nu verkar du i alla fall ha med dig alla dina grejer. Här ska jag gå. Så. Sådär. Ja, jag vill inte glömt något annat då. Jag kollar. Nej, jag får fylla på vatten på den sen. Okej då. Ja. Ge mig alltså, iväg. Lycka till. Ja. Smäck har det så bra nu. Hej då. Hej då. Stopp, Angelica. Du sitter fast. Men smäck i dag, Peg. Men... jag ska kolla. Vänta här. Vänta här. Jag ska se om jag kan knyta loss det på något sätt. Ja. Alltså, vad är det här? Ett snöre där bak, liksom. Ja, men... Jag sitter ju fast.
Det måste vara någon som har hällt lim på cykeln. Hjälp! Nej, om mig! Jag kan ju inte hålla... Okej, nu händer det. Nu tänker jag upp... Är det bra? Oj! Nej, det gick inte. Stenen kanske nästan välta den. Är det så här nu? Vad gör man när man liksom fastnar i en cykel? Smäggy daggy bag. Sommarskuggan. Kom igen nu. Hallå, nej, vad gör du nu? Nej, nu får du lugna ner dig. Lugna, lugna ner dig så. Nej, nej, nej. Nej, jag vill inte. Okej. Vänta du bara, sommarskuggan. Jag kommer få tag på dig! Nu, Angelica! Ja, det var ett skuggbus. Såklart. Wow. Oj. Okej. Är jag loss nu? Ja. Vänta, ett ögonblick. Ja. Jag kommer cykla så fort, så det här kommer liksom bara sjunga av när jag är på väg. Ja, det så bra också. Nu. Kommer sakna er. Smäck i dig. Hej då! Oh, jösses. Summer alone.